Jag står i receptionen, en läkare slår upp en dörr. Han ser tårarna i mitt ansikte. Han vet vem jag är. Han möter mig och för mig in i första rummet. Där sitter Julia och gråter. Läkaren säger du är död. Ville känna dina små fingrar runt mitt finger. Ville se dina små fötter när du sprang och hoppade, dansade som Shirley Temple i Baby Take a Bow. Man söker det som gör en sjuk, som är kärleken som inte gör en frisk. Vuxna världens villkor skulle inte vara din. Alla dagar en dimma som börjar och slutar, sorgsna bebisögon hemsöker mig om natten. Askan från dig dövar inte sorgen. Sänker ner din vita urna i den fuktiga svarta jorden på kyrkogården i Enskede. Nu är du bara skogarnas barn. Vi sörjde isär. Ingen mer tvåsamhet utan tre, inget två. Allt gick fel. Allt gick i bitar.